Ja, hjertelig velkommen til sammen. Disse framlønene av Sekandischen det gjørs. Det er Barbara Jakobsen og Høgte Reistrup som er litt sin utslutning fram først, og så kommer Jan Paul Johansen og Ola Ellison og Kristian Rette Poulsen og sier noen ting om utslutning hva det helt at det kan brukes til. Jeg kan si litt om Sekandischen først. Det er så at ta et samfunnet misser satta på en borgare på en atali. Då är det samfunnet som är stora kretsar, som är stora troplagar. Undan löktingsvällen jambar var även som välfärdstjänster och kvinnotråd och janstöv var nekva områd. Hese spårningar hänger alltid samman och då snickmas i den grad om politiska rävfästningar och viljan till att välfärdssamfunnet. Politisk myndlag är ett myndtidje och i nästa månad heter det arbeta virke, alltså aktivt för att få janstöv och införa mera i högsta rått och i ödlo i samfunnet. Om det hittar så i 24 och här. Det var nog den nästa mynden som det var. Så ständer kvärt hela tydning för att föringa över bosidan i Danmark. Det är massa sportis här 1024 det budget. Och det som kommer in som vårt väg, det som har nästa slutning, det är att läcklig är förvanad. Och man kan spela vad kommer vi göra det? Leder de så i 23 bara för totlägare så ständer att han största orsaken till att det gärna vilja till förr det är att de saknade först natur. En journalistutbygging har långt varit översta prioriteringslistan i ryska partiet. Och jag tycker det är ganska hjälpt när i vägen. Hvis hickar förblöd så tycker det får en voice i över att det är hem för så näck folk släppa så åren vi alla möjliga lösningar.